Men mekanismen, hade vi haft mer produktion här, till exempel i form av ny, annan kärnkraft i Sverige, absolut hade priserna påverkats av det, det tror jag. Så hur mycket då? Ja, den studien vi gjorde pekar ju på att hade de varit kvar, de reaktorerna, allt annat lika ska man ju notera då. Det är ett stort annat antal. Då hade priserna förmodligen varit mellan 30-50% lägre i södra Sverige. Och det är nog den storleksordningen vi skulle prata även om vi gjorde om den här studien nu, det tror jag. Så upp till 50% lägre? Ja, det är den storleksordningen vi pratar om. Det här är just södra Sverige. Det här är allra södraste Sverige som vi har den här grafen över. Det är elområde 4. Istället för någonstans kring 3 kronor så hade det varit 1,50 då. Ja, det är inte osannolikt att det är den storleksordningen vi pratar om. Och det betyder att då de som hävdar att om vi hade haft de här kvar, då hade elpriserna varit mycket lägre. Det stämmer ju. Alltså, och det är ju i någon mening en ganska självklart slutsats att hade vi haft mer produktion av el och samma efterfrågan och allt annat var likadant, ja, då sjunker också priset. Det är ju inte konstigt. Det som man kan möjligen förvånas över är att storleksordningen är så, alltså att det blir så stor effekt av mer produktion.